Hej! Hoppas ni har haft en skön sommar allihopa. Jag heter Farah Abadi och ny programledare för kulturprogrammet Sverige. I höst kommer vi bjuda på massa med intressanta gäster och reportage från hela Sverige. Och vår första gäst, hon är redan här, Shima Niewrani. Hur mår du? Bra, hur mår du? Alltså, du mådde inte bra i morse när jag träffade dig. Nej, jag hade inte sovit. Varför har du inte sovit? Det är för att jag låg och vred och vände på mig. Men vet du, det är fler som inte sovit i natt. Är det någon fullmånegrej? Väderspänning av fullmåne, jag vet inte. Hallå, det är din premiär idag. Jag vet. Hur känns det? Men lite nervöst. Sportfråga. Nej, men lite nervöst. Men samtidigt också jätteskönt att det är du. Åh. Ja, vi har ju inte pratat jättemycket. Vi har liksom setts på olika ställen och hejat på varandra. Ja. Men det känns supertryggt att du är här. Ja, men fint. Ja. Jag är glad att jag kan bidra med det. Du, det känns som en succé. Du, vi ska snart titta och prata ännu mer, för jag vill veta vad det är du vill berätta. Men först ska vi besöka en av Sveriges minsta teaterscener i Bjärnum. Där skådespelaren och teaterchefen Fredrik Gunnarsson sköter allting själv. En stadsteater brukar vara lätt att hitta i en stad. Men här i Bjärnum i norra Skåne kan det vara svårt att veta var den ligger. Om man inte går förbi den gamla svinladan den ligger i en sommar och råkar höra skådespelaren Fredrik Gunnarsson repetera en av sina pjäser. Sluta, sluta säga så hemska saker. Jag vägrar tro att det finns ett sätt att det inte finns ett sätt att rädda honom. Var är han nu? I Berlin? Nej, han är inte i Berlin. Han är i en annan stad. Du säger hela tiden som en dåre, rädda honom, rädda honom. Har du glömt att han är en mördare? Har du glömt att han är en galning? Ja, då står vi här på Bjärnum stadsteaters stora scen, även den enda scenen. Och ja, här har jag spelat, vad blir det, 5 år innan pandemin då kom. Och nu är det tanken att jag ska dra igång det igen. Jag sa att det jag nu skulle berätta för henne, det hade jag inte sagt till någon i vuxen ålder. Att den lilla teatern existerar idag är på grund av ett sökande efter en anledning att ha kvar huset efter att barnen blivit stora och inte så sugna på att vara där längre. Alltså jag satt i det här huset i Bjärnum i norra Skåne och jag tänkte antingen måste jag sälja kåken eller så får jag hitta på något. Han fick en idé och vände sig till sin händige vän Martin. Och då sa jag till Martin, vi måste bygga en teater. Jaha, sa han. Och sen så gjorde vi det. Fredrik Gunnarsson brukar vanligtvis stå på de större städernas stadsteaterscener. Du kanske också känner igen honom från Wallander-filmerna där han spelar polisen Johan Svartman. Och på sin sommarsemester fortsätter han alltså att göra det han tycker om allra mest. Jag gillar ju lira. Och här får jag lira det jag själv vill lira. Och det är kul. Då vi träffar honom är han mitt uppe i förberedelserna av teatersäsongen 2023. Och en av sakerna på att göra-listan är att fräscha upp sina bullbakskunskaper. Nej, nu har jag inte bakat sedan 2019. Jag bakade ju då 5 år, från 15 till 19. Ja, nu måste jag lära mig att baka igen och ge kanelbullar. Men jag menar, det finns ju recept. Att bjuda teaterbesökarna på bullar innan en föreställning är något hans tjej som även är teaterns producent kom på. Och då sa han, ni måste ha någonstans där de kan fika innan. Och då fick vi bygga den där altanen med tälten. Och så sa du måste bjuda på något. Jaha, då får jag lära mig baka bullar. Nej, det är ett problem. Jag har glömt köpa vetemjöl. Jag måste cykla ner. Alltså det tar 10 minuter. Men att baka bullar betyder mer för föreställningskvällarna än vad man kan tro. Men klockan 5 när jag sätter degen, då riktas allt fokus mot ja, den dryga timmen som jag står på scenen. Så då är det skönt att få vara i fred i köket, bara liksom fokusera på degen och på vad jag ska göra i föreställningen.
Att Fredrik själv är den som tar emot publiken, bjuder dem på bullar och snackar om vardagliga saker innan en pjäs bidrar också till en sorts intimitet. Och först trodde jag att men det blir konstigt, för de kommer inte kunna förstå, eller det kommer inte bli samma skillnad när jag sen går in i rollen. Men min upplevelse är att det blir ännu större. Alltså först har det varit jag som står där ute och pratar hur dåligt det går för Gnage. Och sen går jag in och så spelar jag någon slags psykiskt störd mördare här. Och folk har en fantasi, folk har en förmåga att ställa om. Så att efteråt så upplever jag att deras upplevelse blir starkare av att jag också visar mig själv. En intimitet som kanske blir lite för mycket ibland. Om jag ställer en retorisk fråga, då är det någon som svarar. För de har glömt bort att vi var på teater. Det var någon gång jag sa så här. Det var i kontrabasen. Så säger jag så här. Ja, går ni ofta på opera? Och då var det en dam som sa. Ja då, det händer. Och sen kom hon på sig själv. Men det finns fler punkter på att göra-listan innan premiären om några veckor. Det finns ju hela tiden. Vad jag än vänder mig så finns det saker att göra. Kanske möblera scenen eller vädra ut alla kuddar och tyger och massa sånt där. Jag mår bättre av att ha en vardag än att ha alldeles mycket ledig tid. Så att när jag då kan vara ledig vissa dagar så är det perfekt. Men jag måste liksom, jag vill jobba. Jag vill var igång med någonting. Allt vi kan göra nu det är att foga oss i hans vilja och så se till att hans död får en mening. När man pratar med Fredrik om hans skapelse Bjärnum stadsteater så handlar det för det mesta om vad publiken bjuds på. Vilket får mig att undra, vad får han själv ut av det? Ja, jättemycket. Alltså jag... Nej, men om man har spelat en kväll och det har suttit 40 pers här och så går de ut och så vill de liksom inte gå härifrån utan alla vill stanna och så där och så går de och så går jag in här igen och så bara sätter jag mig och så känner jag men det funkar. Ja, det ger mig enormt mycket. Premiär. Det är min premiär. Och du är premiärgäst i vår nya studio. Jag vet. Vad tycker du? Säg inte att du gillar den förra bättre. Jag gillar inte den förra bättre. Och vad bra! Du är supernöjd. Men du, vi kollade precis på Bjärnum stadsteater. Kan du känna igen dig någonting i det? Du gör också mycket själv. Ja, för jag bakar ju liksom inga bullar och sånt. Nej, det är nästa steg. Men konstnärliga bitarna, ja. Men när man säger att man har en vision och ska genomföra den. Mm. Men för honom kändes det nog mer som att det var en livsstil, liksom, en ritual i hans liv att göra det här. Och hur känns det för dig? För mig tror jag att det är mer att jag har en vision. Att det är så här, det här ska ske och så måste jag se till att underbygga det. Ja. Och då är det så här, okej, då måste vi göra det här för att den här visionen ska bli sann. Mm. För du står ju för manus, regi, du står ensam på scenen, du skriver musik, du sjunger. Kan det bli för mycket ibland? Jag gör ju det här en gång per decennium. Det var 13 år sedan jag gjorde en soloshow sist. Så att för att vara så här ett sånt decenniespann så är det okej. Ja. Självklart var det för mycket. Jag gjorde EKG under repetitionstiden. Jag bodde på hotell i 4 månader för jag har mellanbostäder och hade post-it-lappar och manus och moodboards och ritningar och skisser över hela rummet. Det är inte normalt. Rummet kallades för Einstein-rummet liksom av hotellpersonalen. Så det var ju inte normalt. Och det är för mycket. Det är ett vansinnesprojekt. Jag är fullt medveten om det. Men jag hade också ett team på typ 20-30 pers som var villiga att åka i det här vansinneståget med mig. Men är det skoj? Alltså när du sitter i det här Einstein-rummet, månad nummer 3, är det skoj? Kan du känna glädje i det? Ja, jag känner, vet vad det är? Det är som att stämgaffeln slår rätt ton. Mm.
Det är precis den tonen som ska slå. Jag känner typ att det vibrerar. Att jag vet... Jag är ju såklart livrädd. Jag är alltid nervös över att ens tanken på att gå ut på scen. Och jag tvivlar på mig själv. Men mer som en kritiskt tänkande person. Att jag dissekerar saker från alla håll. Mm. Lite som man gör när man jobbar med en dramaturgi. Att man bara, nej, ska den komma där? Och så testar jag på folk hela tiden. Och liksom läser av dem och deras reaktioner och uppfattning. Är du nöjd? Ja. Kan du bli nöjd ens? Nej. Nej. Ordet nöjd vet jag inte riktigt om det kan kopplas ihop till min personlighet. För nöjd tycker jag är liksom... Vet, alla ord har ju associationer. Så typ nöjd känns som att vara förnöjsam. Det är liksom en sittande känsla. Och jag är inte det. Men jag är tacksam på ett sätt som är överväldigande. Men det tror jag har att göra med publiken. Det är de som har fört mig dit. För att det enda jag tänkte på var inte så mycket så här... Åh, jag ska ha presterat så här bra. Eller showen ska ha sett ut så här och det är bra. Utan... Jag har ju velat maximera och skruva åt allting perfekt och låta allting få stämma helt perfekt bara för att de ska känna saker. Så mitt måttstock blir att jag känner mig som en dirigent. Där kommer tårarna, där kommer skrattet, där kommer jublet och där kommer liksom stillheten i salongen och så blir skratt och så triumferar jag med ett ännu större skratt. Det är min känsla av tacksamhet. Som jag känner över att vi lirar det här. Mm. Att jag gör allt för att de ska få uppleva saker, bry sig om någonting, känna någonting. Och sen får jag tillbaka det i form av de fysiska reaktionerna. Så jag känner mig inte nöjd, men väldigt tacksam. Mm. Föreställningen heter She Makes a Punk Rocker. Varför? För det är så gammal grej. När jag var tonåring och bodde i Upplands Väsby så var jag lite så här the alternative girl och var lite så här goth post-punk tjej. Vet jag, åkte inte i stan och så tog pendeltåget bara för att man kunde lyssna på CD-skivor och liksom plöjde igenom genre för genre. Och sen så kom Ramones, den här China is a punk rocker, som en cover av en tjejduo som heter Shebang. Och den blev jättestor kommersiell framgång och alla började sjunga den så här: Shima is a punk rocker. Och jag var ju såklart pissförbannad över det. För att dels var det en cover och jag var så här, det är en gammal låt. Och sen nummer två var att jag inte var punkare. Ja. Och sen har jag tänkt under alla år, det är en väldigt bra titel. Och den passar föreställningen, för en punk är en person som frånsagt sig allt för att leva i total frihet. Men den är också så här, punken är kommersiellt gångbar, man är gisslan i punken. Det är fortfarande en tydlig identitet. Och det tycker jag passar bra in på mig. Ibland tänker jag ofta på hur livet hade sett ut om ens föräldrar eller en själv hade gjort olika eller andra beslut. Mm. Hur tror du ditt liv hade sett ut om dina föräldrar bestämde sig för att stanna kvar i Iran? Oh, ingen aning. Jag kan inte, det är liksom ett sliding doors. Ja. Men det finns liksom inte ett. Det finns inte två olika scenarios. Jag menar, allt hade förändrats. Och till exempel så var ju vår plan egentligen att återförenas med släktingar i USA. Men jag tänker, vad hade hänt om jag hade hamnat i Worcester, Massachusetts? Alltså, vem hade jag varit då? Hade jag behövt konsten? Hade jag haft tillgång till biblioteken? Det här med att ha lånekort och låna böcker eller liksom musikskolan. Alltså fri tillgång till musik. Det är många saker man inte vet hur de hade landat. Har du haft någon plan B? Så här, om det här inte funkar så ska jag göra detta. Nej. Nej. inte en praktisk plan. Nej. B. Men sådär, det är inte så här, jag ska bli lärare. Det är min plan B. Jo, men jag hade ju scenskräck under några år. Och ja. Då kom jag ihåg att mitt liv är över. Jag kommer inte... Alltså det är bara, det finns ingen... Jag har förlorat mitt syfte. Alltså så tänkte jag att jag kommer inte kan kliva upp på scen. Så inte så nej, då kommer jag behöva skriva romaner som att det vore så fruktansvärt. Det är ju fantastiskt. Alltså jag skulle jättegärna vilja skriva. Då. Alltså jag menar, det var jättekonstigt tänkt. Men jag menar, då var det så starkt att liksom... Nej, jag såg ingen plan B. Mm. Jag vill prata om din nya låt, Mandy Dam. Mm. Den är viktig för dig. Ja. Mandy Dam.
för musik betyder så otroligt mycket när människor slåss för någonting. Alltså det blir en sån guidande, ett soundtrack till människors kamp. Och under den här tiden så blev min pappa också sjuk, och jag visste att han hade en sån här poesibok sedan 60-talet där han med sån här kalligrafi hade skrivit dikter. Så jag sa så här, men alltså skriv vad som helst, skriv om vad du såg eller liksom din uppfattning. För att han tillhör ju den här tystade generationen, de som lärde sig att bita ihop och som fick starta om sina liv på nytt och lever i förlust men måste starta om och måste lämna sin historia åt sidan för att ge förutsättningar till en ny generation, mig. Och jag upplevde att jag hade jättemycket privilegier att uttala mig. Men jag sörjde med den här generationen som har fått se allt det här utspela sig och nu ser en potentiell revolution igen. Och att det finns så mycket vemod och förlust och separation i det. Så han skrev en dikt som heter Mandidam, som betyder jag såg eller jag bevittnade. Det som blev med den här låten, varför den blev så speciell, var att under premiären så var ju, är ju inte showen slut när jag sjungit den här. Ljuset går ner i den låten och jag ska sätta mig ner och ta en ny position och ljuset går upp och jag ska fortsätta nästa scen. Men då hör man så här smattret liksom i applåderna och att alla reser sig upp i salongen. Och det här hände inte bara under premiären utan flera kvällar, alltså kväll efter kväll. Och jag har aldrig varit med om det under mina 20 år, 60 produktioner, att folk reser sig upp under en föreställning. Så att jag var helt chockad över att man i stad efter stad kan känna så starkt för någons berättelse, en sång på ett språk man inte förstår. Så pass att man liksom gör en sån handling. Vet, jag såg liksom pappor hålla om sina söner och liksom så här, en pojke torka tårarna. Och liksom, det, för mig var det så överväldigande att min pappas dikt och berättelse gick in i människors hjärtan. Det var för stort för mig att ta in. Och jag tycker mig se en folksjäl liksom. Men också en gemenskap globalt, att vad det är att vara människa. Men också att folk reagerar på samma sätt i varje stad, runt om i Sverige under turnén. Men vad tror du det gör för er relation? För mig var meningen poeten och min pappas namn och att de nämnde det här. Att han fick stå med som... Nej, att han blev omnämnd på det sättet i DN och Svenskan. För vår relation... Den har alltid varit nära. Vi har alltid kunnat mötas genom filosofiska tankar och sådär. Men jag tror att för mig så var det en känsla av att jag förvaltade någonting som mina föräldrar har gett mig. Nämligen möjligheterna och friheten. Och då vill jag känna mig alltid stressad att göra det absolut bästa av det. Och här kunde jag göra det. Har du varit på någon konsert i sommar? I sommar? Ja. Vänta, när var Beyoncé? Ja, men det kan räknas som maj. Maj, ja. Var det bra? Det var svinbra. Ja. Men vet du vad det sjuka är? De som gjorde video, LED och så här, ljus till min show, deras nästa produktion var Beyoncé. Så de stod bakom mig och var så här, jag stod och typ halvgrät för att jag var så rörd av att det var mitt team som jobbat med henne. Du bara jobbar med samma folk. Ja, men jag bara ett steg närmare Queen Bee. Men du, om jag säger coverband, vad säger du då? Men det är tveksamt. Ja, du känner visst. Men lite. Varför? Men därför det är något med liksom coverband bara. Men det är en grej liksom. Ja, men du sjunger många covers väl? Ja, men liksom ett coverband. Ja, men okej, jag kan köpa det. Du kan köpa. Jag behöver inte övertala dig. Men jag tänker så här, en halv flaska vin. Då är jag ju också där. Ja, då är du också där. Sjunger, dansar, mima med, kanske går upp också. Kör en låt. Inte vad jag minns, nej, men det kan ha hänt ändå. Ja, du kanske blir lite sugen nu. För nu ska vi ta och titta på en av Sveriges mest hängivna coverband, Partypatrullen, när de kör igång sin säsong den här sommaren i Jönköping.
Ni kommer att känna igen den direkt och så är ni bara att sjunga med och vara glada. Nu kör vi! Den gamla visan från Hisingen. Sommarnatt! Spelningen ikväll, i ordningen, hur många blir det totalt sett under 27 år? Jag har räknat på det någon gång. Det ligger någonstans på 4-6-4-7 tusen spelningar. En makalös siffra. Det är en galen siffra. Men sen får vi ju tänka på att alla vi i Partypatrullen har ju spelat med andra gäng tidigare. Så att man kanske öppnar, man har ju gjort det över sina 10 000 timmar. När man får kalla sig för expert. Det får man ju faktiskt göra då. Just a small town girl living in a lonely world. De radar upp hits efter hits. Christer Sandelins dängor varvas med amerikanska mästarstycken. Hela tiden med rocken och sliriga gitarrer i fokus. Vi är, ska vi säga att vi bara finns. I allas medvetande så småningom hade vi planerat. Men vi är ju ett coverband. Och där i kommer det att stanna, tror jag. Spela covers, det är ju ett sätt att kunna komma ut i den här branschen och kunna leva på det. Sen, jag menar, man har väl alltid som mål att kanske kunna skriva någon egen låt och det finns ju den kunskapen inom bandet så att det produceras ju där också, men som levebröd är detta i min värld fantastiskt roligt. Jönköping en fredagkväll. Det är festival i stan. Flera band konkurrerar om publiken. Partypatrullen är lite oroliga kring uppslutningen. De är vana vid röj. Jag såg er på resor för några år sedan i västkusten och tänkte, vad in i bomben är nu det här? I början tyckte jag var lite pinsamt, ska jag säga. Jag tänkte, vad är nu det här? Vad var det som var pinsamt? Ja, men jag visste inte vem ni var. Nu är det lokala bandet här. Kanske. Sen bara hörde jag hur tajt det var, hur skickliga ni var. Ja. Ja, det glädjer mig att höra. Jag tror om mig själv att jag är ganska ödmjuk. Så jag brukar liksom inte skryta, men många säger till oss att vi är väldigt duktiga musiker. Och det värmer i hjärtat att få höra. Vi har ju genuina musiker. I hela bandet. Jag brukar säga det att Justus var bra nu. Jag brukar säga att bandet spelar otroligt bra idag. Och det säger jag för det mesta. Och det, jag tror att det är det som är Partypatrullen. Vi har inga backtracks. Vi har ingenting på inspelat. Allting som du hör, det är äkta. Hon har ett sätt som får alla män att tro de är i himmel. Men den i snart 3 decennier har de legat ute på vägarna. Om snöstormarnas vintrar lägger de år under sina fötter och kör after ski för fulla hus. Under somrarna spelar de under bar himmel och publiken, de vet vad de vill ha. Ett pärlband av sommarhits. Så det betyder nog ganska mycket. Att få sjunga med och digga liksom. Ja. Och även låtar som man inte förväntar sig att de ska sjunga med. Där händer det som mest. Det är nog väldigt väsentligt att de får det de vill ha. Alltså allt med Gyllene Tider är ju sommar. Om man ser att han sjunger med eller hon sjunger med och så möts man i det där. Man möts någonstans i
Nej, inte alkoholen. Ni alkoholen. Man möts i allsången. Ja, man möts i allsången. Vill ha dig i mörkret hos mig. Tiden stannar när vi rör vid varann. Åh, jag vet. Jag flyger, jag svävar fram. Låt det aldrig ta slut. Gunnar rör sig vant bland låtskatterna. Bestämmer aldrig i förväg i vilken ordning hitsen ska radas upp. Det får liksom publiken och känslan bestämma. Blir det 1000 spelningar till med Partypatrullen? Det får ju hälsan bedöma. Det vet ju inte vi. Men alltså rent att vi bokar det, att vi har bokningar som ligger 3-4 år framåt, det har vi ju. Det är snart sommarnatt. Gunnar som hade ett band ihop med Micke Deep på 80-talet var också frontman i Snowstorm från 1986 och 10 år framåt. Och han vet hur finalen ska låta. Och kan man historien kring de svenska sommarhitsen så vet man att Sommarnatt var Snowstorms mäktiga evergreen. Och med den är det slut för den här gången. Och Partypatrullen drar vidare till nästa stopp. Du, tack så jättemycket för att du ville komma hit. Nej, men tack för att jag fick komma hit på din premiär. Vilken ära. Du vill inte gå? Nej, absolut inte. Alltså, men det är också helt okej. Jag vill starta ett coverband med dig. Det vill du inte, för jag kan inte sjunga. Eller dansa. Just därför. Eller spela instrument. Okej. Okay. Men däremot så har du väldigt snygg frisyr. Och det är ju rimligt att ha när man står på scen. Steg 1. Snygg frisyr. Argumentationsförmåga top notch. Du, tycker om musikal? Ja, men det gör jag. Ja, för i nästa vecka så blir det jättemycket musikal. Jag ska träffa hitmakaren Fredrik Kempe som har skrivit musiken till den nya musikalen Änglagård. Wow. En gång i skadträden minnas grönskan och det finnas genom hans nåd. Du, tack så jättemycket. Tack för att ni har tittat på oss och vi ses nästa vecka.